Sångkraft kommer bjuda på 3 olika typer av evenemang varje vecka. Alla är kostnadsfria. På måndagar kan du delta i evenemanget Sjung med Eva och då får du lära dig en del av en ny sång. Du kommer få lära dig genom att lyssna och härma. På onsdagar kommer du kunna delta i Sångkrafts webbseminarium. Det är för dig som vill utveckla din sångförmåga. Det finns begränsat antal platser och länken till webbseminariet kommer du hitta i Facebookgruppen Sångkraft. På fredagar kan du delta i evenemanget Evas gäst. Jag kommer bjuda in fantastiska artister, pedagoger, yogalärare, människor med stor visdom som kommer bidra med tips och med aktiviteter som du kan delta i som hjälper dig att få mer kraft, mer inspiration i de här utmanande tiderna vi lever i just nu. Hej! Välkommen till Sångkraft i tuffa tider. Jag heter Eva Hillered. Jag är artist, låtskrivare och coach och hjälper människor att hitta friheten, sin egen unika stämma både i sång och låtskrivande. Och det här har jag hållit på med ett helt liv och jag har ett jättenätverk av kreativa människor som jag är så himla lycklig för att också kunna bjuda er på. Jag fick, så många av er som har sett det här tidigare så vet ni att jag fick som de flesta en liten själva när det här inträffade och tänkte, hur kan jag bidra på något sätt? Hur kan jag vara med och hjälpa människor att bli mer kreativa, sjunga mer och hitta någon form av kraft och stadga i de här väldigt utmanande tiderna? Så därför finns Sångkraft fram till den 26 april. Sen får vi se hur vi fortsätter det här. Det kommer nog fortsätta på något sätt, tror jag. Jag vill tacka också alla er som har jobbat med de här sångerna som jag till exempel sjunger på måndagar. Då har jag ju gett massa bakgrunder och sånger. Och vi har något som heter Sångkraft webbseminarier. Det är en sluten grupp där man kan gå med och lägga upp sina versioner av de här låtarna som förekommer i Sångkraft. Och det var så himla roligt. Jag vill tacka alla er som har bjudit på er själva där och lagt upp. Och det är ju meningen att ni ska bli kreativa av det här. Det är meningen att ni ska få lite gas liksom. Och som ni kommer få höra snart med Marie. Hon kommer peppa er ordentligt också på den punkten. För att vad kan vi göra när vi drabbas av så mycket känslor, så mycket ovisshet och så mycket, ja. Jo, vi kan åtminstone uttrycka oss. Och det har vi sång och låtskrivande och naturligtvis andra saker också till. Och det är därför Sångkraft finns. Men nu hörni vill jag presentera min underbara gäst. Vi har legat för länge sedan på samma bolag. Jag har alltid varit med henne på något sätt och sett henne och varit inspirerad av den här underbara artisten. Och hon är så mycket mer fantastisk människa och pedagog och kan så mycket. Så det är jätteroligt att få presentera henne för er. Jag ska inte säga så mycket om hon ska göra, det ska ni få se snart. Och det är också så att jag har spelat in det här på förhand. Så nu hoppas jag att det här ska funka nu då. Välkommen till Sångkraft, Marie Bergman. Hej Marie Bergman! Välkommen! Tack! Hör du mig? Jag hör inte mig själv med mina... Jag hör dig jättebra. Bra, då hör ni mig. Fint. Så, absolut, jag hör dig bra. Hur är det Marie i dessa tider med dig? Men alltså jag är tacksam att jag inte har blivit sjuk eller drabbad. Jag har vänner dock som har blivit och det är förfärligt. Mm. Men jag är tacksam varenda dag. Jag får stiga upp och arbeta. Vi fortsätter skriva vårt arbete som vi alltid gör här hemma i studion och skriver och gör livestreaming och
jag håller på och beforskar vissa områden, så där, de gamla kvinnliga mystikerna från medeltiden. Så jag har fullt upp och jag är tacksam så länge jag kan få ha det. Och sen så åker vi och hänger plastkassar och är försiktiga, naturligtvis som alla andra. Och, ja, what can you say? Precis, och det är så alltså, underbart. Acceptans. Där. Ja. Så det, där har vi ju, du pratade med någon annan också här om att vi har ju det där, en sorts gåva i det här, att vi är så vana att driva oss själva. Mm. Och att vår kreativitet hänger inte på någon annan än oss själva. Nej, men jag pratar med mina vänner här som har småbarn också, som jobbar hemma, och de sa första veckan var det som att klättra på väggen, men sen började allt långsamt falla på plats. Mm. Och så fick de den där tiden som de har längtat efter så länge. Precis. Det är ju en gåva, om man får kalla det för det, mitt i det här, de här tragedierna som också händer runt omkring. Men det är ju någonting, vi måste lära oss att leva på ett annat sätt. Verkligen. Så att det här är en sorts liksom, nu gick vi in i väggen allihopa alltså. Mm. Det är bara att liksom försöka tänka, vad ska vi lära oss av det här? Det går en våg av solidaritet och medkänsla över hela världen. Låt oss ta hand om den. Det är verkligen det viktigaste, alltså, och stödja varandra. Jag håller med dig så, och jag tror att på någonstans behöver vi stanna till. Och idag när jag hörde en rapport också, från, det var väl finansministern tror jag, då pratade hon om i samma mening om både Sverige och om Europa och om hela världen. Ja. För att det blir plötsligt så blir vi varse hur vi hänger ihop, och jag tror att det kommer komma in starkare. Förut har vi kunnat isolera oss och bara titta på lilla svenska, men vi kan inte det längre. Det är en hel värld som drabbas av samma sak, och vi hör ihop hur vi än. Och det tycker jag är en av gåvorna också med det här. Ja, absolut. Jag önskar att den medvetenheten nu faktiskt, att vi börjar förstå det mer. Och att den befäster sig i hjärtat när vi kommer ur det här en gång. Att det verkligen är så att vi kan förhålla oss på ett varmare och mera medkännande sätt med varandra. Lite mer ödmjukhet. Absolut. Mm. Men det har säkert du känt också. Jag har alltid känt mig som en världsmedborgare. Ja. Och jag har vänner och kollegor över hela världen, och det har alltid varit naturligt för mig, och jag har blivit mer ställd över en annan mentalitet där det är så, så kanske ändras det lite, vi får se. Vi hoppas. Mm. Ja. Det är så roligt att ha dig här, och du ska ju bidra med några saker, vill du berätta? Jag tänkte visa lite grann hur man tonar. För att det har en sån genomgripande stöd till sångrösten. För att det här handlar ju om sångrösten, din underbara skola här, sångkraft. Och det här är ett sätt att lära sig att omfamna sin röst utan att pressa. Och kunna omfamna också prestationen, grunda den och kunna lära sig att inte ladda på med de här kompletterande musklerna och spänningarna för att kunna komma åt styrkan i rösten. Fantastiskt. Ja, och vad gör man då? Jo, man går den andra vägen. Man lär sig själv att ta tonerna utan press. Att lita på att kroppssystemet, alltså, ljud är luft som rör sig. Våra toner, våra sångtoner, det är luft som rör sig. Och så den kommer ju här ner från diafragman och ska vandra upp och så att säga, fylla de här håligheterna. Sätta hela kroppen i vibration som ett instrument innan tonen kommer ut. Mm. Så att det är inte meningen att vi ska pressa ut tonerna med kraft. Och jag har gjort det jättemycket själv. Det tog lång tid innan jag kunde lägga om min sång. Men när jag väl förstod det så fick jag en stor hjälp av toningen. Verkligen, jag har precis liknande spår. Mindre och mindre ansträngning, bara låta sig fyllas. Det är fantastiskt. Gud vad underbart. Sen, om man vill liksom croucha till lite, så kan man göra det. Och släppa det utan att det går sönder här inne. Precis. Mm. Och det tycker jag kom på
började toningen ifrån att jag hade så mycket problem med min röst. Jag hade verkligen, jag hade knuta, opererat mig 2 gånger som en sån här elitidrottsman. Vi sångare och sångerskor får ju ofta tyvärr göra det när vi sjunger, när vi är förkylda eller är trötta för mycket. Då kan det hända så att man får knuta på stämbanden. Och jag har opererat mig 2 gånger. Jag har gått igenom, jag har gjort alla misstag. Och så var jag tvungen, alltså, och tvungen att säga att nu måste jag göra det här på ett annat sätt. Och då förstod jag ju att det har med hela nervsystemet att göra. Det har med hjärtats pulslag. Det har med lugnet i kropp och sinne att göra. Så att det har inte bara med att producera en snygg ton. Det har med hela människan att göra. Och det är vad toning handlar om. Det är världens bästa friskvård att sjunga. Det säger jag jämt. Ja, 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 visst, det är ju det. Mm. Det är liksom, det vibrerar, det cirkulerar, det syresätter. Mm. Ska vi tona lite? Ja, gud vad härligt. Ja, ja. Nu ska vi se, nu tog jag med mig, har lite olika. Ska, hör du mina, hör ni, hör du som lyssnar här, kolla. Jag har 3 skålar här som står, det syns ju inte. Men de får vara mina kompisar. Det här är gamla skålar från 15, 16, 17 och 1800-talet. Mm. Hör du klangen? Lyssna in klangen. Det handlar så mycket om att lyssna. Att öppna lyssnandet, inte dömande. Alltså vi är så snabba på att döma, eller hur Eva? Döma oss själva och döma varandra, det kan vi. Nu gäller det att vi sätter det på hyllan och lyssnar. Vi lyssnar. Lyssnar in i skålen. Jag hör dig. Blandar sig tonen med skålen. Det är skönt. Det är skönt för att alltså, de här signalerna med lyssnandet, det går ju både in inuti kroppen. Vi har ett inre lyssnande och vi har ett lyssnande, yttre lyssnande. Och de möts här inne i vätskan i mittenörat och sänder signaler upp att, om lugn, om centrering, om vi kan få med andningen. Så vi involverar allt, alltså helheten i lyssnandet, både det inre och det yttre. Och då när man tonar, när man har tränat ett tag. Är det jag som stökar i bakgrunden? Nej, det är nog, det kan vara här lite i köket här nere. Cyberspöken. Okej, vi kör ändå, det går bra. Men då när man har tonat ett tag, då kan man... och sitta så här och humma och sjunga. Och då kommer frågan, ja men hur, vad börjar man, i vilken ände börjar man? Jo, då kan man göra så här att man lär sig, nu ställer jag från mig skålen. Jag kan göra lite enkla övningar så ni kan komma igång och tona. Det är superbra för sången och det är superbra för hälsan. Det är superbra för allting, för livet. Och man kan börja med humma. Och då handlar det om att inse att alla ljud kommer på utandning. Det vill säga att jag måste göra en inandning innan jag gör en utandning. Och på utandning kommer ljudet. Man börjar med en enkel humning som man kan börja. Och igen, jag andas in. Mm.
det är jättebra om man sitter rak i ryggen lite grann och rak nacke, för då kommer den här mittenpelan i kroppen som stöttar upp hela livsinstrumentet, om vi nu uttrycker oss lite enkelt. Vi får fram tonerna mer. En gång till, vi andas in. Om du är sångare så vet du att du använder diafragman vid andningen, och det gör du här också. Och det är jättebra, kör in, alltså när du andas ut så dras diafragmamusklerna här inåt. Det här är superbra för att syresätta lungor och allting i dagens läge. Både som förebyggande och läkande och rehabiliterande. Och sen kan man, när man har hummat ett tag, så kan du till exempel prova en vokal. Jag är en sån tonare så att jag tonar på vokaler. Jag tonar inte så mycket på mantra. Jag älskar mantra i och för sig, absolut. Men jag vill ha mina vokaler. Allting är mantra. Vokaler är också mantra. Och vi kan ta en sån enkel, alltså mantra är ett ljud med en inre intention. Eller hur, Eva, kan man säga? Enkelt så. Och det är bra, för vi ska stimulera våra sinnen, vi ska ha med tankarna, vi ska ha med hjärtat, vi ska ha med våra sinnen och vårt undermedvetna. Jätteviktigt. Så involvera hela systemet. Och när man har hummat ett tag så här enkelt, så kan man börja med vokalerna. Så att vi börjar med ett A, vi kan ta vilken vokal som helst, men så vi kör ett A. Och då är det ganska viktigt att låta käken hänga ner om den går. Alltså inget tvång, det är det som är grejen. Inget tvång. Så det blir som, man kan sätta ett par fingrar. Och vad som händer när haken faller ner så här är att den mjuka gommen här inne höjs. Känner du det, Eva? Säg bara Och det här är superbra sångläge. Vi kan inte stå så där när vi sjunger. Men att lära musklerna att lyfta. Att bli aktiva. Att lyfta luften i den här vibrerande frekvensen som blir en ton. Det är det handlar om. Och det kan man göra så här med ett A. Och då gör man precis på samma sätt som vi gjorde förut med hummet. Du andas in genom näsan. Det var så långt. Vi ska liksom inte bekräfta eller bevisa någonting, utan så länge det är skönt och så länge det är bekvämt, det här är vad det här handlar om. Att det är bekvämt, det är skönt, det ska vara enkelt och det ska vara lätt. Och det leder till sångglädje så småningom. Gör det några gånger tillsammans. Du andas in. Ha gärna en lång nacke, för det hjälper till att resa upp ryggen. Du kan inte sitta och luta dig tillbaka. Det går inte. Man trycks ihop, utan du måste sätta på utkanten på stolen eller sitta på en stol där du kan vara rak. Och det har inte med att göra med hur du ser ut så mycket som att du får liksom en fri, du får ett rör där rösten kan vibrera. Allting vibrerar när du tonar i kroppen. Vävnader, organ, vätskan framförallt. Vi är 70-75% vätska i kroppen som börjar vibrera. Allting vibrerar och ger liv. Och ju mer och ju mycket som du kan tona, ju mer vibrerar det här kroppen eller livsinstrumentet som du är. Och det ger en avslappning, och sen när du sjunger så blir det en bonus. Vi fortsätter. Vi tar några an till. Vi andas in. Och så där kan du göra. Du sitter en liten stund så här. Och absolut. Och det gör, om det knarrar och knorrar. Och det låter så här. Så det kan låta för mig när jag vaknar på morgonen. Så här sitter med min tom meditation. Det gör ingenting.
alltså rösten renar, eller vad man ska säga, helar sig själv. Och om man nu går ett steg till då, kan jag ta en annan skål här som är lite djupare. Råkar vara samma ton nästan. Och om ni, om du Eva, eller ni som sitter på det här nu, sjunger, fortsätt, inte sjunger, tona med det. Ja, det är en sorts sång, men det är en sång helt utan press. Bara med vibration. Så om ni kör en dronton nu under så här. Jag lyssnar med mitt inre, så hör jag er. Och när du behöver andas, så andas du. Fortsätt. Så kan man göra. Håll det enkelt. Och har ingen skål, så gör inte det någonting. Du kan tona bara med, bara, inte så bara, med din röst. Låt den bli en sångskål. Låt hela du bli en sångskål. Och vibrera av liv. Och här kan du lägga in. Du kan lägga in både vemod och sorg och glädje och hopp och allt i den här tonen och livgöra dina inre, en inre visualisering när du tonar, så du verkligen får ett uttryck. Det är bra för oss. Vet ni vad uttryck betyder? Det betyder ju att trycka någonting inifrån och ut. För annars hade det hetat hittryck eller dittryck eller upptryck eller nedtryck. Nu heter det uttryck. Så tryck ut det, eller låt det strömma ut som en varm våg från hjärtat och stimulera ditt inre, din inre miljö. För den avspeglas sen i ditt yttre. Så fint. Så mycket visdom det finns i det här enkla. Till synes enkla. Så enkelt, det är så enkelt. Men vi vill ju höra en sång också. Ja, ska vi göra det? Absolut. Jag har ju suttit med min mick av, så jag har inte kunnat vara med och sjunga med dig. Men nej. De andra är ju också, du hör inte dem heller, men de sjunger med dig. Ja, och det är nästa steg på den här digitala utvecklingen som vi nog får lov att lära oss vare sig vi vill eller inte nu. För att det är ett bra komplement. Det kan jag aldrig ersätta att man möts. Vi vet ju, men när man inte kan det som nu i de här tiderna, så kan vi mötas så här. Och det, man ställer om. Alltså jag tycker det är rätt häftigt att det går. Det är jättekul att få sitta här och vara med en stund. Med det här som jag älskar. Ska vi sjunga? Nu sjunger vi. Och nu är vi upptonade. Håll ditt huvud högt, skrev jag för ganska länge sedan, ta till vatten, till egentligen till mina barn när de växte upp. Ni vet sådana lyckostund när man, de kom fram hem från skolan och frågade varför krigar människor, varför är människor elaka mot varandra, varför är det så. Det finns inga svar. Och jag hade en sån lycka vid ett sånt här tillfälle att jag satt mig ner och skrev en låt. Det hände inte så ofta. Men det var en av de här sångerna som kom rakt upp och ner. Och den får bli, och den har följt med mig sedan dess. Så den är ju
på något sätt tidlös. Så jag tycker vi kör den nu i de här lägena som är nu med corona och covid-19. Som är, ja, men det finns, varför? Det finns inget svar. Vi är i den här situationen. Vi måste klara oss igenom. Och då är sångerna. Sångerna är som goda, goda, goda vänner. Och då är det först ett förspel. Och då, ni som spelar gitarr, ni kan ju lägga er på. Jag bett Eva sända ut harmisar och sånt där som ni som lirar gitarr kan hänga på. Men ni behöver inte göra det som jag gör här i början. Utan ni kan bara ta en enkel ackord i början. På E och A i början. Men ja, jag gör så här då. Livets själ, det är drömmar och visioner. Det är den enda rikedom vi har. Du kan fånga en och miljoner och se att det finns lika mycket kvar. Och när du är som allra mest vilsen kan du snubbla över vägen hem. Så här kan ni sjunga med om det. Håll ditt huvud högt, följ rytmen i ditt eget hjärta. Håll ditt huvud högt, men var aldrig för rädd för att gråta. Aldrig för rädd för att visa dig rädd. Håll ditt huvud högt. Det är stort enkelt. Vi tar refrängen en gång till så kan den sen. Vi tar den en gång till så kör vi versen och så kör vi refrängen igen. Så sitter den där. Så. Håll ditt huvud högt. Följ rytmen i ditt eget hjärta. Följ rytmen i ditt eget hjärta. Håll ditt huvud högt. Men var aldrig för rädd för att gråta. Aldrig för rädd för att gråta. Aldrig för rädd för att visa dig rädd. Men håll ditt huvud högt. Kommer versen. Någonting i dig leder dig. Någonting i dig vet varför det förblir en hemlighet. Längs okända stigar mot oanade mål. Vad du lär dig märker du när du tänker på det efteråt. Det är kanske det som vi får göra nu, Eva och alla andra, i det här covid-klimatet vi har. Vi fattar kanske först efteråt vad det är vi har lärt oss. Men håll ditt huvud. Följ rytmen i ditt eget hjärta. Håll ditt huvud högt. Men var aldrig för rädd för att gråta. Aldrig för rädd för att visa dig rädd. Men håll ditt huvud högt. Livet säljer i drömmar och visioner. Det är den enda rikedom vi har, eller hur? Du kan fånga en på miljoner. Så sätt igång nu och bara kreativa allihopa. Gör det där som du har gått och längtat efter. Skriv det där som du behöver få ut. Om det är argt eller kärleksfullt eller längtansfullt eller poetiskt eller galet eller vansinnigt eller vad som helst. Gör det! Och gör det nu. Livets eld, drömmar och visioner.
Det är den enda rikedom vi har och det är ett bra sätt att hålla sig frisk eller om man har ojdomen, göra sig frisk. Du kan fånga en på miljoner och se att det finns lika mycket kvar. Och när du är som allra mest vilsen kan du snubbla över vägen hem. Och nu tar vi refrängen igen, kom nu då. Och ditt huvud för rytmen i ditt eget hjärta. Håll ditt huvud högt. Men var aldrig för rädd för att gråta. Aldrig för rädd för att visa dig rädd. Men håll ditt huvud högt. Så underbart, Marie. Så det ligger en, om ni vill ha hela låten utan att jag avbryter mig själv och säger massa grejer, men så ligger det en det ligger en livestreaming på min Facebook-sida. Jag vet inte vilken sida, men det får ni leta er fram. Den finns där. Så Blasse, jag gjorde bara här om kvällen, så skicka ut som en inspiration. Underbart. Det är inspiration. Det växer här inne när man det utvecklas, det helas, det löps. Och vi kommer ju jag kommer också lägga lite länkar i samband med den här så att de hittar dit till exempel. Ja. Och till dig. Ja, men jag gör ju toningar så fort vi kan ses igen. Så tar jag upp mina toningar i Solna Katarina kyrka. Det är i och för sig Stockholm, alla kanske inte i Stockholm, men därför har jag hållit på i 10 år. Där kan man komma bara ta en ton tillsammans. Då får man nyttja en sån här effekt. För vi är lite grann hopskruvade för att vara i skapande gemenskap med varandra. Det är där vi växer. Fantastiskt, Marie. Jag är så glad att du var med. Och jag blev jätteinspirerad av att lyssna på dig. Så tack så hemskt mycket och ha det nu så underbart. Fortsätt att ha det underbart. Och Eva, jag blir inspirerad av dig. Bra. Keep it up. Keep it up. Det är, vi behövs kvinnor här i världen. Alla behövs. Bra. Alla behövs. Vi står och göra det som lyfter oss och som ger mer kärlek och mer gemenskap. Uttryck. Att uttrycka alla livets nyanser. Uttrycka allt, låta allt få finnas. Allt får finnas. Ja, så är det med den här corona också. Det är allt. Det är heaven and hell på en gång. Ja, verkligen. Ja. Ja. Ha det jättebra, Marie. Tack för att jag fick vara med och tack för att ni lyssnade. Keep it up. Hej då. Hej då. Ja. Här satt jag och mös med Marie. Jag antar att ni gjorde det också. Och det är roligt det här med tekniken. Ni såg vilken osynk det var med mina läppar och hennes sång. Och det är så. Det är sånt vi får leva med. Vi får improvisera oss fram. Så roligt. Hoppas att ni hade en underbar stund. Jag hade det. Det var andra gången jag tittade på det här nu. Och jag blev lika inspirerad. Så vill ni sjunga Maries låt så finns det ju på sidan. Jag har lagt ut text med ackord. Och ni kan lägga upp er version på våran egen interna lilla hemsida där många har delat med sig av sina versioner av de här låtarna. Jag har inte följt med vad ni har suttit. Jag har bara sett lite tummar och sånt där så att jag vet att ni har varit med, många. Och jag kommer gå in i efterhand i det här flödet som finns på Facebook och kommentera, lägga upp saker. Så håll er kvar i sångkraft och håll er i er egen kreativa eld under helgen här. På måndag är dags för Kan du sjunga med mig igen? På Sjung med Eva och sen på fredag. Och vi har ett webbseminarium i veckan också där du kan lära dig lite mer konkret om sång och precis som Marie så jobbar jag också med det här med enklare bara toningar och sånt där. Jag håller på att utbilda mig i något som heter Holy Yoga. Där röstyoga är med jättemycket. Och det liknar ju vartannat det här. Det finns ju många olika vägar in till samma sak.
Så känn efter vad du behöver, ta för dig av det som Sångkraft bjuder på, tipsa dina vänner och ha nu en underbar helg. Då säger jag hej då för den här gången och tack för att du var med i den här sändningen.